platsen står det ståtliga monumentet på Poseidonbrunnen. Havsguden står på en brunn dekorerad med havets gåvor, som fisk och skaldjur. Allt gjutet i glänsande brons. Poseidon är en av de stora gudarna i grekernas pantheon. Han är Kroneon, som sin storebror Zeus. Havet är hans rike. Jordskalven lider hans bud. Han är hästernas fader och han är säkerligen räkmackans uppfinnare. Om det serveras fisk till nektaren på Olympen är det utan tvekan Poseidons förtjänst. En stad som Göteborg, som alltid levt främst för handel och sjöfart, har ju alltid haft en nära koppling till havet. Och vad är då bättre än att hylla havens herre? Man reste monumentet mellan 1927 och 1931. Först brunskaret, sedan statyn, gjutet på Laurits Rasmussens bronsuteri i Köpenhamn. Skulptören var Carl Milles. Carl Milles är en världsberömd konstnär. Förutom Poseidon här i Göteborg har han också skapat Delaware-monumentet på den plats där de svenska bosättarna landade när de kom till Nya Sverige. Europa och tjuren står i Halmstad. Guds hand har gått i export och finns på alla möjliga ställen. Och Gustav Vasa sitter och myser på Nationalmuseum. Ändå är nog Poseidonbrunnen en av hans vackraste verk. Det är en prydnad för staden och själva kronan på verket på Götaplatsen. Ja, det talades en del om statyn när den var ny. Den är ganska järv och det var många som ansåg att den var ful, grotesk, spenslig och lite väl naken. Dock försvarade Milles sin särskilda stil, som förvisso är mer intressant än ett mer akademiskt korrekt verk, ett sånt som han hade tänkt sig i staden. Det påstås att originalet var något tyngre rustad, men att Milles blev tvungen att genom en mindre imponerande uppsättning på stadens befallning, varpå han placerade fisken så att den skulle minna om den tidigare uppsättningen, om man betraktar den från rätt håll. En myt visserligen, men en god historia likväl. Jag har hört det påstås att Milles speciella stuk och stil beror på ett märkligt ögonfel som förvränger hans syn på längden. Där av hans utdragna avlånga skulpturer som likväl äger en ovanlig slags skönhet. Det har jag inte kunnat bekräfta, men en god historia. Låt vara att min uppgiftslämnare var 5 år vid tillfället när han fick höra den vidare. Dock så finns ju ingen anledning att misstro sig vare sig Gustav eller hans grabb. Dessutom är det ännu en god historia kring ett vackert monument. Nå, det tog ett tag innan göteborgarna vande sig vid Poseidon. Men nu är han en av stadens mest eminenta medborgare. Och knappast någon idag skulle väl komma på tanken att göra sig av med urslingen på Götaplatsen. Poseidon ska fylla 90 år nu till sommaren. Inte illa för en karl utan kalsonger. Låt oss hoppas på minst 90 år till med vackra sommarkvällar i Poseidons skugga.